V4:s tredje avdelning. Like a Horse kör svensk serie. Loppet går programenligt och vi får 12 ekipage till start. Startbilen rullar för start i lopp 9 om 5 minuter. Kan vi ta tider övriga prisplacerade lopp 8. Startbilen rullar om 3 minuter. Startbilen är i rörelse. Och då har vi samtliga ekipage bakom startbilens vingar och vi har dem cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har bra inledning från nummer 1, Isa. Nummer 2, Lamona Håleryd, finns på utsidan med 1, Isa där invändigt. Prova gör 5, skall ha. Men 1, Isa, har benen där. Följt av nummer 2, Lamona Håleryd, som galopperar. Galopp alltså för nummer 2, Lamona Håleryd. Kvar ute i tredje spår, nummer 8, Bottnas Future. Vi har i andra spår där framför också nummer 7, Daughter of Darkness. Kommer här ur svängen med nummer 1, Isa, där framme i täten. Kommer upp till 500 meters passering, halvvarvet på kilometertiden, en 10,0. Tuff inledning på loppet, ett Isa leder, nu med 8 Bottnas Future på yttern. Vi finns som två i andra spår, nummer 7, Daughter of Darkness, följt av nummer 3, La Pace, 10, Beluga Winner. Ryggledaren 5 skall ha 3 på innen, 4, Dendra Thema, 4 på innerspår, nummer 9, Tingeling RL. Följt av 6, Boyson Village, där bakom också nummer 2, Lamona Håleryd, 12, Inventid Sund. Då är de på gång härifrån, kön bland annat nummer 3, Easy Pace. Utsöker sig 7, Daughter of Darkness. 1000 meter på en 12,6. Nummer 1, Isa, leder när vi ska in i den sista svängen. Gör det med nummer 8, Bottnas Future på utsidan. I tredje 7, Daughter of Darkness. Har med sig nummer 3, Easy Pace. Ryggledaren för nummer 5 skall ha andra ytter för 9, Tingeling RL. Men den nummer 1, Isa, som leder. Nummer 1, Isa, leder här i utgången av den sista svängen. Har greppet här, det har nummer 1, Isa. Här kommer 7, Daughter of Darkness. Men den nummer 1, Isa, fortfarande med grepp. 7, Daughter of Darkness testar. 100 meter kvar för nummer 1, Isa. Som har greppet just nu med kort bit kvar. Det blir seger för nummer 1, Isa! Isa, körd av Christer Nyström, tränad av Fredrik Linder, ägd av Isak Issa i Upplands Väsby, uppfödare Ingela Jansson och Per-Olof Johansson. Segertid 1.12,9. Två av nummer 3, Easy Pace, och trea nummer 7, Daughter of
Darkness.